美。哇，妈的呀！你是你融入我的定南美。你给我smakade bra. Om ett tag så ska vi dela ut ett antal fina priser, stipendier, diplom och liknande. Och ni som sitter här som bär upp föreningslivet som utför stordåd varje dag, ni är ju väl värda alla priser man kan få. Men vi ska inte börja med priserna riktigt än. Jag skulle bara vilja säga att jag är väldigt glad att få vara här och dela den här kvällen med er. Jag hoppas att ni också kommer få det roligt och ha en trevlig kväll. Och det finns liksom lite garantier för att vi faktiskt ska få det. Vi har anlitat experthjälp, så jag ska be att få välkomna upp kvällens underhållare. Varsågod, Lasse Kronér. Hej! Hej! Jag har jobbat ganska mycket här på senaste.
Så det vände där inne. Jag tänkte, vad fan, det är ett inställt gig. Jag också ett gig som åkte jag hem, tänkte jag. Men de fick släkt det tyvärr. Annars hade det gått jättebra. Alltså första, det här första när man träffar så här. Man liksom aldrig har träffat, jag vet ju, jag kanske har träffat någon här i och för sig. Jag har varit uppe här och sett blåvitt slå Älvsborg. Men liksom, där kom den direkt. Men liksom, alltså, på något sätt så är det så här, i början är det ganska viktigt att man får bra kontakt. Tar du kort här nu? Ja. När du kommer hem med den, fan gör han. Men då är det viktigt liksom det här starten så att man får, och nu var du jätte, Ida, var du nu tog vägen där. Jättefin presentation på alla sätt. Det var liksom, fast det var inte den där. Jag hade ju räknat med liksom att det blir som vanligt när man kommer på scenen. Alla bara liksom, kravallstaket och skit liksom. Hände ingenting, var liksom, så jag tänkte vi får göra detta igen så att vi liksom får lite booking. Vad heter du med kameran? Hasse. Hasse. Eget namn har jag tagit. Du heter Hans? Ja. Hans Olof säkert. Ja. Du är det? Alla som heter Hans heter Olof. Det är jävligt skönt. Det är något med det namnet. För du Hans, ställ upp så vi ser det. Du tränar något? Ja. Vad tränar du för något? Simning? Bra, Jepp, säger du eller kommer du från Skata? Nu är det jätteviktigt då, alltså, när jag går ut och så presenterar jag mig lite sådär flod. Lär dig nu Ida om detta. Och så kommer jag liksom med, det här säger kron! Jag kommer ha den. Då börjar du och gör vågen så här. Och då kommer den gå igång över hela, alla ni tjejer sitter här framme, ni kan bara... Och så kan ni låtsas simma, det är väl du kille, du kanske är, det vet jag inte, du är för. Men liksom, du kan också gå ner såhär. Vågen går hela vägen och så går den överallt och ni skriker här samtidigt. Och så går man och säger, vad heter du som sitter så nu? Vad heter du? Kristoffer. Hej Kristoffer, hur mår du? Vad gör du, vad jobbar du med? Projektledare. Det är ett jävla bra gig. Då kommer du rusa där med händerna ut mot mig lite sådär liksom. Och så kan du hitta på, du kan säga vad du vill liksom. Du blir typ... Lasse, I love you. Du är med Kristoffer? Du är med? Fan vad taggad du ser. Du liksom verkligen, man känner verkligen, yes det här kommer bli bra. Alltså du är med? Du är mest... Det ser ut som fan han har en tammel eller vad han inte gör det på. Mina damer här, kvällens värld! Det är ett väldigt fint namn. Lasse Kronér! Oj, oj, oj. Där dansar idag med lilla Eva, Liljeberg och pensionatets sal. Och genom fönstret strömmar in från skärgårdsnatten sval doft av sirener och jasmin i pensionatets sal. Doft av sirener och jasmin i pannlåtets sal. Och lilla Eva, hon dansar bort med Fänrik Rosenberg. Och inga fläkar, det syns på hin så rör det hennes färg. Rundadalen är blek och skön och spelar som en gud och svävar i en ögonrymd där Eva är hans brud. Och svävar i en ögonrymd där Eva är hans brud.
så här. Vi har 31 stycken föreningar som då ska certifieras. Anita, detta vet du allting om. Varför och hur och när, var, vem, varför? Certifierade föreningar, ja. Det är ju, varför ska man vara certifierad egentligen? Jo, det är så här att för ungefär 10 år sedan så började det här arbetet i Borås kommun. Och jag fick förmånen att vara med och initiera detta arbetet med säkerhet i föreningslivet. Och det är ju med tanke på att man ska förebygga skador på människor och egendom. Man ska känna trygghet i sin förening när man är där. Vi har massor av människor som kommer dit frivilligt och vi har ett ansvar för dem som är där. Det finns en certifieringsmall som man ska uppfylla. Det är ungefär 15 olika punkter. Och det finns vissa som är väldigt viktiga. Det är policy och det är krishantering, det är brandsäkerhet och det är lite annat som man ska uppfylla. Och det har de 32 föreningar som ska certifieras här ikväll, som nu ska få sitt diplom. Och innan dess så är det 40 stycken, så vi har alltså, när vi är färdiga här ikväll så är det 72 föreningar här i Borås som är certifierade och som säkra och trygga föreningar. Och det ska man veta. Att ha en säker och trygg förening, det är bara fördelar med detta. Föreningarna kan använda det till exempel i sponsorarbete. Man kan använda det när man får nya som kommer till föreningen. Föräldrar som ska sätta sina barn i idrotten till exempel, eller i en annan förening. Då är det bra att veta att det är en säker och trygg förening man skickar sina barn till. Så därför så är det väldigt roligt att det är så många som är certifierade och från och med nästa år så ställs större krav när det gäller bidragen. De här certifieringen, de är kopplade till ett extra bidrag som man får ifrån Borås stad. Men från och med 2016 så ska de allra flesta, nästan alla, vara certifierade. Så att det kommer att bli numera är det ett krav. I början var det frivilligt. Men nu ska Lasse och jag försöka att dela ut allt detta. Absolut. Då börjar vi FMCK i Borås. Välkommen upp och naturligtvis hämta sitt. Det kommer hela föreningen. Nästa är Borås flugan, dans och gymnastik. Nästa är gånghästen SK. Som betyder skottklubb. Vi skottar! Sen har vi Junis sjöstjärnan i UGT-NTO. Hej, gratulerar. Bra jobbat. Nästa är Rångedala IK. Jag åker upp förbi då. Bra jobbat. Ja, kram. Kanske du har en blomma? Jag har en blomma till dig också. Ja, det här tog så varmt. Sen var det väldigt mycket varmt. Nu är det så här. Nu har du sett varmt. Det är inte då att jag svettar så här. Nu ligger min andra skjorta i bilen, kan vi skita i detta, Leon, alltså? Det är ingen som, alla har tagit bilderna. Han var väldigt bra, han Lasse, men jävlar vad han svettades. Dalsjöfors GOIF, GOIF. Jag skriver en delingstid och störing. Är det det? Var det det riktigt? Jag är lite på. Sandereds TK tennisklubb. Jag kramar alla, det blir skit i det. Jag måste ju lämna torka mig sker. Kanon, ojävla. Karateklubben Baro Ryan. Det är roligt. Han får göra ett utfall här. Gratulerar. Tack! Det är alltid bra jobbat. Snyggt.
Länkarna i Borås. Vända föreningen och sen till. En säker och trygg förening. Hej. Det gick bra alltså. Vad jävla blivit. Nej, det var bra. Ja, det är bra. Lite bra eller? Kakaseritrum. Skulle kraka eller kaka? Kaka. Hej. Gratulerar. Bra. Vad fint. Du gick upp. Du hade den där lilla... Ja, du har tappat här. Du blev en sån liten. Dorf och Fors tennisklubb. Varsågod. Det är du arg, men du vet inte grann. Vär som det. Pissjukan Brås. Hej, tjena. Borås IOGT-NTO-krets. Hej, jag ser här. Kom. Kinnarumma NSFK. Så gör det. Ja, jag ser här. Varsågod. Hej, grattis. Bra jobbat. Borås NSF Scoutkår. Yes. Jag är en scout. Hej. Jag är imponerad. Du var inte imponerad. Hej. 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 Var det en scout till? Han försvann på... Han är på läge. Sankt Örjans scoutkår. Jaha, det kanske är nästa scout. Jaha. Nej, det var verkligen bra. Du har varit scout länge. Kan du tända en brasa? Jag har med. Jag har med, jag har sådana braständare hemma. Borgstena IF. Det är ju det är nog det värsta jag var med. Jag är ett piss. Hej, varsågod. Hej, vi kramar. Vi har lite på så här. Borgstena IF. Nu är det bara 52 sådana här kvar. Fristart på FUM Scoutkår. Tjenare. Hej, vad ser du? Är det bra? Kan man uttvätta din scoutkår? Du ser en väldigt rolig grej. Certifieringen gäller till och med från den 15.11.12 till och med 17.11.12. Nu har vi fått upp många. UNF Varia. Är det så? Varia, varför det är namnet? Jag har ingen aning. Hej. Ingen har en aning om det. Alla satt i klart. Östra stadsgränsen tennis. Nu, varsågod, varsågod. Har du, vilken är ditt bästa slag? Backen? Eller fåran? Backen? Du går på backen. Och så tackar vi Borås Vattenskidsklubb för i år. Borås Vattenskidsklubb! Tjenare! Hej, gratulerar! Jävlar vad jag kramas i mitt jobb alltså. Kramar och äter den där jag gör nu för tiden. Sandare är en scoutkår, mycket scouter! Så kungen har kommit idag. Tänk om han kommer in här nu. Det gör han säkert, han vet vad han är. Så, hej! Tjena, grattis! Hej, grattis! Oj, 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 oj! Nu ska vi se! Ekumenia Fristad, heter det så? Ekumenia, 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 ekumenia. Vad heter det? Ekumenia, förlåt mig, ekumenia. Det är turligt, det ser jag nu. Herre, jag går med linserna. Har inga. Sandare i IF. Varsågod. Hej. Välkommen.
Får ni presenter? Jag gillar. Ekumenia. Vi får en till. Borgstena. Ja, det var en annan. Jag tänkte att han inte var... Nu lär jag mig detta. Hej. Hej. Välkommen. Bittorps IF. Bytorps åt det nog bättre. Jag får fel. Den är del. Den är det Bytorps. Ja, det är det. Älvsborgs tennis. Det är det de vill komma alltså. Nej, så, varsågod. Det är så klassiskt just när man säger sådana grejer. När man, alltså jag har ju väldigt kort, det är någon fel som hände när jag fucklös. Jag strömt med navelstängen. Så efter det har det varit lite goffigt. Just det där som kommer från hjärnan går direkt ut i munnen. Det finns ingen filter emellan. Då hade jag hade ett gig förra veckan. Då hette det Kvinnor i tiden, det hette själva giget. Och det var bara tjejer. Det var 1200 tjejer i en konserthuslokal. Och jag kände redan när jag gick in så bara, då hade jag rena kläder. Och jag kände alltså direkt var bara så här, kärlek. Nej, alltså det är klart. Jag bara ställde in nojorna. Allting var yes. Och jag sa något halvgul och bara... Och jag tänkte, det här går ju skitbra. Alltså jag höjde mig lite så där steget och hjärnan bara går snabbare och snabbare. Och munnen börjar öppnas mer och mer. Helt plötsligt hör jag bara så här. Vet ni förresten varför inga kvinnor över 40 leker kurragömma? Och tjejerna, nej! Det är ingen som letar efter dem! Och den jävla uppförsmacken jag hade efter det här. Det tog på efter eftermiddagskaffet så började de titta på mig igen. Så jag är lite sån, det händer grejer ibland, men det, jag är väldigt snäll. Det är inga mer ramar nu alltså. Spars hörs AIK. Spars hör, förlåt. Jag hör så lite mot tippet för den här. Så vi spars hör, så vi går. Förlåt. Spars hörs är det mycket bättre. Det som låg i Göteborg. Spars hör, så vi går. Det är märkvärdigt. Borås GF! Borås! Vad gör ni för något? Golf? Nej. Vad gör ni? Golf? Fotboll? Fotboll, skidor och orientering? En ny sport. Nej. Tänk att göra det samtidigt alltså. Danny Grigo! Vad gör ni? Oj, jag tror du ramlade. Vad gör ni för något? Ni spelar fotboll, ni med. Vilken division? Fem? Bra. Du ljuger inte det, sa han. Men ni kände bra, femma kände. Nästa år kom jag för fem. Nästa år fem. Ja, ni är sexan då. Samma sak brukar jag säga, vad väger du? 100. Ja, du har också 100. Jag är 99 i huset. Tämta ridklubb nu. Jag gör numera soundeffekt också på alla som kommer upp. Hej! Jag hoppas det inte blir en golfklubb. Ja, Borås basket. Jag är jättebra på basket. Borås basket. Hej! Gratulerar, bra jobbat. Varsågoda. Hej! Sista! Viskafors scoutkår. Du har ännu mer märken. Varför får du hålla så mycket märken? Och du, är det grejer du har varit med på, eller? Hej! Du har också varit ute och rest. Så tänk om jag skulle ha mina kavajer eller klockret. Det ut som en sån bilderbok. Grattis och tack till alla er som då har fått diplom. Bra jobbat!
Vi ska börja med årets ungdomsledare. Det är tre stycken som vi då ska premiera här framme. Alltså när man tänker på ungdomsledare och föreningslivet, alltså jag är ju extremt engagerad i föreningslivet med av naturliga orsaker. När jag var programledare för Bingolotto så lärde jag mig allt som finns att veta om föreningslivet naturligtvis. Och så ringer in ett samtal och jag hade ju fått jättemycket skit i tidningarna, liksom du ska inte hålla på och sådär. Men så hör jag liksom, hör jag bara, hallå? Så hör jag en röst, åh, en tjej, hon är typ 26 känner jag liksom. Så säger hej, säger jag, hej! Vem är du då? Jag heter Margareta. Vilket jag tyckte var lite skumt namn på den som är 26. Jaha, hur gammal är du, säger jag. Jag är 72. Jag liksom, ja. Så tänkte jag, ska jag bara hoppa över? Eller ska, nej, jag går. Förlåt mig, så man pratar aldrig om en kvinnas ålder. Och inte mäns heller. Då är det inte roligt med direktsändningar, jag säger. Så bara, hela kroppen var röd. Jag såg ut som en sån kräftfiskare från Åmål eller något. Nu ska vi gå de här tre ungdomsledarna. Den första som då ska premieras är en man som har ett stort engagemang för alla i föreningen, likväl smålagen som för de äldre. Han sköter till exempel hela anläggningens frågor, materialet. Han hjälper vaktmästaren, han ordnar kringaktiviteter i klubbstugan eller på fotbollsplanen. Han är tränare för 18 tjejer i åldrarna 15-18 år. Han är viceordförande i styrelsen. Han är ordförande i fotbollssektionen och suppleant i flickakademin. Han brinner verkligen för det ideella och för den ideella verksamheten och ställer alltid upp. Han genomför också exakt allting som han har sagt ja till. Han har varit 10 år hos klubben och är otroligt mycket omtyckt naturligtvis av den här föreningen. En otroligt positiv och en fantastisk kille skriver föreningen själva. Kronängs IF, Robert Pettersson, välkommen fram. Där var de. Men det är alltid svårt. Det är många där bak ibland. Fantastiskt. Alltså stort, stort, stort grattis. Hur känner man när man får ett sånt? Det är ju helt otroligt. Men är du sån? Du måste ju vara total älskare. Du måste ju ständigt och jämt vara i detta. Jag har ju två döttrar och spelar också så det är ju lätt att... Perfekt. Och tränar du också? Jajamän. Hur reagerar de på det? Ja, det går bra. Det gör det. De liksom tycker, pappa du är jättebra tränare. Nej, kanske inte. Tar du alltid ut då? Alltid bra. Det är därför du har fått priset här faktiskt. Det är dina döttrars pris. Exakt. 5000 kronor dessutom Robert. Stora applåder till dig. Det är du absolut med detta. Kan man gärna ta med detta Robert? Kan man inte. Så ska vi, du får två kamrater som dessutom också ska få pris från Borås Golfklubb. Dessa ungdomsledare ger energi, glädje och skapar sammanhållning och hjälper till att göra ungdomarna till fina och ansvarstagande människor. Ansvarstagande människor, just det. De är ett fantastiskt komplement till oss tränare. De är en inspiration för oss, vilket gör att vi tränare vill fortsätta utvecklas och utveckla den otroliga ungdomsverksamhet som finns i Borås Golfklubb. Båda två utbildade ungdomsledare enligt Svenska Golfförbundets modell. Utan dessa personer så hade vi haft svårt att vara en sån framgångsrik juniorsektion som vi har i vår förening. Så det är en stor glädje att vi vill nominera dessa två eldsjälar. Tommy Karlsson, Borås Golfklubb och Ulf Johansson, Borås Golfklubb. Gratulera. Bra arbete. Fantastiskt bra. Ulf. Hej. Gratulera. Bra arbete. Även ni får varsin check som var med er. Och detta är ju egentligen, tycker jag, essensen i hela föreningslivet, det ni nu ser. Alltså ungdomsledare och ledare som ställer upp för andra människor. Jag tycker kvällens absolut största applåd går till dessa tre herrar. Det nästa vi ska dela ut hos oss är något så fint som kvinnliga ledare, så kvinnliga ledarskap i föreningar. Och Anita, det där har du extremt bra koll på, så du ska få ta micken ett tag och prata så kan jag andas en gång. Det finns ett stipendium som instiftades när Idrottsfrämjandet la ner och då fanns det lite pengar kvar i kassan där.
Och då undrade vi vad vi skulle göra med det. Och då tyckte vi att vi instiftar ett stipendium för en kvinnlig ledare. Så det gick över till föreningsrådet som ser till då så att vi plockar ut en kvinnlig ledare varje år. Och det är precis som andra stipendier föreningarna nominerar. Och det har man gjort i år också. Och i år är det så att juryn har valt ut Helena Hernelin, Borås gymnastiksällskap. Läsa motiveringen varför Helena nu har fått detta. Helena är ordförande i Borås gymnastiksällskap, en engagerad ledare och jobbar mycket med att utveckla föreningens verksamhet och gymnastiken i Borås. Mellan 2007 och 2014 var hon ledare för RM-gruppen, den duktigaste gruppen i gymnastiken då. Hon har utbildat sig inom trampolingymnastik, heter det så? Ja, okej. Hon var en av de drivande krafterna i framtagandet av Sjuhäradshallen, en gymnastikhall som också är anpassad för handikappidrott. Hon var tillsammans med Sven Ek... Hon var tillsammans med... Ja, vi skiter in på det. Vi skiter i det. Tack, har du redan... Har du redan fått luft? Hon var med och tog fram Sven Erikssons gymnasiet när man... Och var drivande i den starten av ett nationellt idrottsgymnasium på Sven Erikssons gymnasiet. Och som nu har startat sin första termin 2015. Detta och mycket, mycket mer gör Helena till en riktigt värdig vinnare och stipendiat av 2015 års kvinnligt ledarskap. En jätteapplåd. Gratulerar Helena, stort grattis. Du får en påse med socker i. Du får en check på 2500 kronor. Du får ett fint diplom. Och jag är skitnyfiken med hur du var tillsammans. Jag klarar mig själv, tackar. Nu nästa pris ska inte jag dela ut. Jag har ingen aning om vem som ska dela ut det. Det står bara i mina papper, står det bara att åta dig. Och då vet jag att det brukar hända grejer. Där är det brukar hända grejer. Välkomna upp. Trevligt att behöver ni mig nu? Ja, vi behöver... Hoppsan, det beror på vad vi ska göra, alltså. Vill du också ha kvick? Nej. Nej, någon annan som frågar. Tack. Jag heter Birgitta Fernström och jag är president i Borås Södra Rotary Club. De flesta vet väl vad Rotary är för någonting, men jag har en liten fusklapp här så att ni ska veta vad det är för stipendium som vi delar ut. Jag har med väl Lars Hjälp för övrigt som också ingår i klubben. Rotary är ju ett världsomspännande nätverk som binder samman olika yrkesområden men också arbetar för fred och utveckling. Och barns och ungdomars välbefinnande är ett av de områden som står högt på dagordningen. Dagens ungdomar behöver ju goda förebilder, inte minst så som världen ser ut idag. Av den anledningen har vi i Borås Södra Rotary Club valt att instifta ett ungdomsledarstipendium som delas ut årligen och det är på 7500 kronor. I år har vi valt en särskild person och jag ska läsa motiveringen innan jag presenterar den här personen. Genom att i sitt arbete med ungdomar kombinera praktiskt ledarskap med egen erfarenhet av aktivt utövande på hög nivå, inom i första hand cheerleading, är den här personen en god förebild inte bara för föreningens ungdomar, utan även för yngre ledare och tränare. Hennes egenskaper, ledaregenskaper, hennes engagemang och hennes syn på sitt uppdrag inom den ideella rörelsen gör henne till en värdig mottagare av stipendiet. Kort sagt, Karin är en god representant för ansvarsfullt ledarskap och utvecklingsarbete med morgondagens ungdomar inom föreningslivet. Välkommen upp, Karin Löser. Karin kommer ifrån föreningen Fluga.
gratulerar Karin. Så grattis och tack till Rotary för er hjälp. Nu ska vi prata om någonting som vi ska dela ut diplom när det gäller Boråsklassiken. Och det här har inte jag riktigt koll på vad det är. Det ska bli lite intressant för det har Hasse eller Hans Johansson koll på. Det är jag helt övertygad om. Nej! Det är han! En tiger! Alltså det är så klart att det inte vill ha gjort det. Du, vad är Boråsklassiken? Den är på nära man. Den är på, ja. Vad är det för något? Det är en variant av svenska klassiken. Fast är det tre eller fyra grejer? Vi har fem. Fem? Men det räcker att göra fyra. Okej. Ja. Vad ska man göra? Man ska simma, cykla. Simma 1 kilometer, cykla 6,7, åka skidor 3 mil, springa 1 mil. Men vi har också lagt in Linnémarschen, som är en promenad, eller marsch, gående. Hur långt ska man cykla, så? 6,7 mil? 6,7. Backis. Sjunde året! Då har du till mig. Jag heter Mahin. Jag heter Pia. Jag heter Hulda. Jag heter Malin. Jag heter Karina. Jag heter också Karina. Och här kommer den Pia till. Och jag heter Ingrid. Jag heter Per-Erik. Och jag heter Thomas. Jag heter Karina. Fantastiskt duktigt allihop. Måste jag säga, stora applåder till dem. Jag har genomgått en jättestor. Har du hört mig? Hör ni mig där bak? Otroligt konstigt ställe att höra på. Årets integrationsfrämjande förening ska vi nu dela ut. Och det ska du göra, Ida. Vi ska inte sätta några priser mot varandra här ikväll. Alla är lika fina. Men mot bakgrund av det som händer i världen så är det klart att årets integrationsfrämjande förening känns kanske lite mer aktuell än alla andra utmärkelser. Och priset i år går till KFUM Borås Basket. Och vi ska få höra en motivering. KFUM Borås Basket bedriver sedan tidigare ett långsiktigt arbete med integration och socialt ansvarstagande. Föreningen har påbörjat ett projekt inom ramen för Svenska Basketförbundets projekt Välkommen hit. Detta projekt syftar till att introducera basketen och föreningslivet för ensamkommande flyktingbarn. Projektledaren Rickard Santamo är själv ensamkommande flykting från Uganda. Föreningen samarbetar här med flyktingboende och flyktingsamordnare samt med Tullinggymnasiet. Föreningen arbetar även för att få fler ledare med utländsk bakgrund. Idag har 29% av ledarna utländsk bakgrund. Och jag tycker att det här är ett fantastiskt gott föredöme och en förebild att inspireras av för alla andra föreningar. Så grattis! Ett fantastiskt bil. Bra jobbat. Snyggt. Mer sånt, såklart. Nu ska vi ta och dela ut det sista priset, det kanske största priset. Jag har ju så mycket så jag kan prata ändå om det. Och det är dags för årets idrottspris då. Boxningsklubben Rebell. Den lilla boxningsklubben i Borås sprider glädje och arbetar med en tydlig inriktning emot jämställd idrott. Borås Golfklubb. Den 15:e största och äldsta golfklubben i landet.
En förening med mycket gamla anor, såväl som nytänk och framåtanda. Borås konståkningsklubb. Föreningen där det viktigaste är att ha roligt med sin idrott. Att ha roligt tillsammans, att utvecklas som människa och som idrottare, som anställd och som vuxen. Alltså, jag måste säga att jag älskar föreningslivet. Alltså, det här är tre stycken fantastiska föreningar. Ge dem en stor applåd, alla föreningar. Jag är alldeles tvättare. Oj, det här har jag aldrig gjort. Jag har aldrig varit Oscarsnominerad än. Nu ska vi se. Innan jag säger vilka som vann detta så är alla tre föreningar fantastiska. Vilket otroligt arbete ni gör. Det är bara hedrande att få stå här och se. Vinnaren av årets idrottspris är... Grattis till Borås Golfklubb! Grattis! Gratulerar! Jag har såklart fortfarande om. Grattis! Bra! Tjänare! Fan, det är ju du! Eller trodde det var jag först? Stort grattis! Ni måste ju säga något! Nu är det tacktal! Nära mun. Nära mun. Först, tack så hemskt mycket! Vi har den äran att få ta emot det här priset, men vi är inte ensamma om det. Vi är 2300 medlemmar och ett stort tack till alla medlemmar i Borås Golfklubb och den fantastiska organisation som vi har där ute. Stort tack vill jag säga. Det var fint. Och jag skulle vilja tacka SISU, idrottsutbildarna, så mycket. Vi fick reda på att vi var nominerade så tyckte jag det var stort bara det. Det finns ju så fantastiskt många föreningar i den här bygden, betydligt många fler än vad jag trodde jag insett idag, inom många olika områden. Och för vinna, det är klart att det känns grymt. Stort grattis till er, alltså fantastiskt. Jag ska med glädje komma upp och spela golf hos er när jag har lärt mig det. Tack så hemskt mycket. Stort grattis, stora frågor. Till att utbilda och utveckla sin förening. Åh, fantastiskt! Bra! Kära vänner, det är så här att vi har gått igenom alla prisdagar, alla diplomatisering, heter det så? Nej, det heter nog inte. Alla diplomer delats ut så är det lättare så här. Jag hoppas att ni har haft en trevlig afton, hoppas att ni får en fortsatt trevlig kväll. Glöm inte det absolut viktigaste nu, för detta är faktiskt väldigt, väldigt viktigt. Sista applåden är alltid störst. Tack för idag. Jag hoppas att ni har haft en lika trevlig kväll som jag har haft, att era förväntningar blev infriade. Vi har ju haft ganska bra draghjälp här på scen, så att jag får väl kanske kompensera lite för den här dåliga påningen då. Så att Lasse Kronér! En t-shirt. Medium perfekt. Borås Golfklubb, årets idrottsförening 2015. Hur känns det här? Man känner en oerhörd stolthet och tacksamhet att få tillhöra en sån här stor förening och där det händer så mycket fantastiska saker. Så att det här är ett kvitto på allt bra arbete som vi har gjort och det känns jättebra. Ni har lagt ner ett väldigt stort arbete här de senaste åren. Kan ni beskriva lite vad ni har gjort?
Ja, vi har både satsat mycket på vår juniorverksamhet och på ledarsidan med utbildningar och tagit in allt fler knattar. Men även på handigolfsidan där vi har tillgänglighetsanpassat verksamheten. Men även på det, får man säga, för alla ideella, där vi har fått en allt större samhörighet kan man säga. Man träffas och hjälper till ideellt på banan, vilket gör klubbkänslan har ökat väldigt mycket också. Fredrik, du jobbar ju på SISU idrottsutbildarna. Har ni använt SISUs metoder någonting i det här arbetet som föreningen har lagt ner? Ja, alltså ständigt vill jag säga, både på ungdomssidan, knattesidan, men framförallt på den äldre generationen, opalen där ute. Vi har ju väldigt mycket regelfrågor inom golfen som vi bearbetar dagligen, och den använder vi i lärargruppsform. Hur kan en sån lärgrupp för opalen se ut när man diskuterar regelfrågor? De träffas ju oftast 2 dagar i veckan, och då har de faktiskt satt fram case som beskriver olika situationer på banan, och så får de sätta sig med sin bok och så diskuterar de då hur man ska gå tillväga och vad som är rätt. Så vi är nog en av de bästa golfklubbarna i Sverige, vill jag påstå, inom regelfrågor. Nu måste jag ju som SISU-konsulent fråga, hur många studietimmar gör Borås golfklubb? Jag tror att vi når all time high i år. Vi har legat på runt 2000 studietimmar, men vi är nästan uppe på 3000 studietimmar i år. Vilket är fantastiskt bra, men det är en stor förening. Det är 2300 medlemmar, vilket vi ska vara där uppe. 25 000 kronor här nu då i utbildning och utvecklingspengar. Vad ska ni göra med dem? Ja, det finns nog en hel del olika bra idéer. Våra ungdomsledare kanske, våra ungdomar. Vi kan använda dem till, framförallt till utbildning. Mm. Borås golfklubb var ju uppe här på scenen och hämtade ledarpris. Vad var det de hette? Det var Tommy Karlsson, också kallad Osten. En fantastisk människa som gör så mycket fint för våra ungdomar bland annat. Och så var det Ulf Johansson. Samma sak där, en fantastiskt engagerad ledare till våra ungdomar. De utgör en stor del av den ryggraden som det ideella för våra ungdomar är där ute. Vi gratulerar er så jättemycket. Hoppas få se er här nästa år igen. Tack. Här står jag nu då med gänget som har jobbat stenhårt med föreningsgalan 2015. Är ni nöjda med kvällen, Anita? Ja, det tycker jag faktiskt. Jättemycket folk, och folk verkar nöjda och belåtna. En bra konferensiär och ett jäkla håll igång hela kvällen. Så det, man kan bara vara nöjd. Susanne, du har dragit mycket trådar inför den här kvällen. Vad har varit det svåraste att rodda hem? Jag tycker faktiskt det har varit så här. Vi har varit så många som har jobbat med det här, och vi har haft olika uppdrag, så det har gått rätt så bra ändå. Sen har vi har löst saker under resans gång, och nu har vi möjlighet att vara på ett himla härligt ställe, och det gjorde att man fick väldigt mycket inspiration bara av det. Så det, ja. Vad tycker du var bäst här ikväll? Det var mycket som var bra, men det som jag tycker är inspirerande är att se att det finns ett sånt levande föreningsliv i Borås som gör så mycket olika saker. Jag stod ju och tog emot alla i entrén när de kom, och jag fick ju se alla typer av föreningar, alla typer av människor i alla åldrar, och det var oerhört glädjande att få se att alla engagerade i det här arbetet. Hur många besökare var det här ikväll? Ja, det behöver ha varit någonstans en bra bit över 300 i alla fall. Ja. 142 föreningar tror jag var representerade, va? Ja, eller 143 blir det. 143 det var, till och med. Ja, blir det. Det är ganska bra. Det är inte bara ganska, det är mycket bra. Ja. Faktiskt. Vill ni skicka någon hälsning till alla som var här ikväll? Ja, vi vill tacka alla för att man kom hit och deltog och gjorde det här till en väldigt bra kväll. För det är ju som sagt, hur mycket vi än planerar så är det ju faktiskt de som kommer hit som gör galan och att det blir det blir. Ja, så det tackar vi. Ett varmt, varmt tack till alla. Föreningarna behöver bli inspirerade av detta med i sitt arbete också. Och både söka, nominera stipendiater och jobba för att bli säkra och trygga föreningar. Så att jag hoppas att detta har inspirerat till fortsatt arbete i föreningarna. Nu kommer du en liten smygare här. Vad har du gjort?
Jag har varit och sagt tack till Lasse Kronér och sett att han kom in i sin bil och åkte tillbaka till Göteborg. Ja. Var han nöjd med kvällen? Han var jättenöjd. Han tyckte det varit en fantastisk publik och han tyckte det var ett kul gig, som han sa. Så han har haft en jättetrevlig kväll, var det sista han sa. Mm. Får vi Lasse nästa år igen, tror du? Det, ni som kommer tillbaka nästa år får ju se. Så du vill till och anmäla sig så man är med nästa år, så man ser vem som kommer. Men så säger vi inte. Lite hemlighetsfullt till nästa år. Ja, bra jobbat får vi säga då. Tack, och tack för att vi fick prata med er. Tack.